Vi befinner oss i norra Bohuslän, på väg mot Vrångsholmen, jag och Jonas Woltjer, min rätt nya bekantskap som visat sig vara en kultfigur inom svensk skräckfilm. Novemberdiset ligger som en filt över skogsvägen vi slingrar oss fram på, som ger allting en något overklig känsla. Perfekt inramning för dagens besök. Så snart jag fått reda på att föremålet för min spirande romans, Jonas, hade ett förflutet inom independentfilm med tema skräck, så var dagens destination given. Huset vi är på väg till ligger verkligen vid vägs ände, inbäddat mellan höga mossbevuxna träd och bohuslänska bergsknallar i granit. Räddningsinstitutet på Hisingen lät uppföra skyddshemmet omkring 1910 åt vanortiga pojkar från Göteborgs stad. Det 3 våningar höga trähuset med källarvåning i granit fyller gläntan med en kuslig, enslig närvaro. Här återfinns stora sovsalar, skolsalar, matsal, gymnastiksal och högt upp under takåsarna en fängelsecell där de vanaktiga pojkarna fick sitta av sin bestraffning. Här bedrev man skyddshem för att rädda pojkar med problemtyngda föräldrar från stadslivets faror. De skulle fostras i en sund lantlig miljö. Hemmet var i bruk fram till 1938. Dåtidens ansvariga vittnar om hemmets förträfflighet och lyckade resultat. Det är gossarnas eko om hur vistelsen på Vrångsholmen var helvetet på jorden som olycksaligt ekar genom historiens svunna dagar. Dessa historier som skildrar hur verkligheten var inom den uppfostringskultur som rådde vid början av 1900-talet. En pedagogik som givits namnet den svarta pedagogiken, som för pojkarna innebar lås på sovsalsfönstren och vaktkurer för personalens vakttjänst nattetid. Dagar när man genom kränkningar, hot och förödmjukelse tvingade barnen till lydnad, underkastelse och praktisk kunskap. Dessa makabra uppfostringsmetoder har präglat dessa lokaler och stimulerar fantasin hos oss båda där huset tronar ensamt och ensligt denna fuktdrypande novemberdag 2019. Under kriget och fram till 1981 ägdes huset av fortifikationsförvaltningen, då som förläggning och senare som mobiliseringsförråd. 1981 överläts fastigheten till föreningen Vrångsholmen som sedan dess använt huset företrädelsevis som konstnärlig och pedagogisk verksamhet. Sommartid nyttjas lokalerna bland annat som konstnärlig ateljé för utställningar, kurser, som replokal och för konferenser. Det har också stått som kuliss för inspelningen av filmen Nelly Rapp, Monsteragent 2021. Det är inte utan att Ranrike Studios leker med tanken på att använda denna ödesmättade miljö som kuliss i framtida produktion.